Hjärtligt välkomna. Anki Yngve heter jag, kommer från Agria. Och med mig har jag Pia Tillberg, legitimerad fysioterapeut som är verksamhetsledare på Stall Kungsgården. Det är en stiftelsedriven verksamhet på Ekerö utanför Stockholm där hästar och hästmiljön används för terapeutiska, lärande och hälsofrämjande insatser. Och så har vi med oss Johan Sundqvist, utvecklingsledare på Ekerö kommun. Välkomna till Agrias monter här i Almedalen. Johan, under våren så kunde man läsa i tidningarna att ert projekt Skolnärmande via häst och stallaktivitet har blivit en succé. Vad är det för ett projekt och hur kommer det sig att ni drog igång det här samarbetet med Stall Kungsgården? Ja, det var ju för 2020 ungefär som vi började kartlägga just de eleverna som hade stor skolfrånvaro. Och vad var det som kännetecknade dem förutom att de inte klarade av att gå till skolan? Och då såg vi att ganska många av dem hade ett djur- och hästintresse. Och i den vevan så träffade vi Pia och, på Stall Kungsgården och började diskutera om det här kunde vara ett sätt att bryta isoleringen för de som har varit från skolan som längst bland de här gruppen som vi tittade på. Just det, och Pia, berätta, hur ser er verksamhet för unga med problematisk skolfrånvaro ut? Jo, de kom ut till stallet med någon från närvaroteamet och sin vårdnadshavare och provar och ser, kan det här vara en miljö som passar just mig? Vi går runt och visar och pratar. Och sen så kan man komma efter det, så kan man komma och säga att eleven själv får välja, säga jo, jag vill gärna prova, och så kommer vi och hänger i stallet. Och där gör vi ju en massa olika saker. Vi hänger med hästarna, vi rider, tömkör, matar, mockar. Ja, vi gör allting som är runt hästvärlden helt enkelt. Och hur ofta kommer eleverna? Ja, väldigt olika. En del kanske kommer en gång i veckan, en timme. Andra kommer flera gånger i veckan, upp till kanske 6-7 timmar. Och hänger. Och det är lite olika beroende på vilka behov man har och vilka andra insatser som är igång och funkar. Är det olika åldrar på dem? Ja, den yngsta är 9 idag och den äldsta var 16 och har liksom gått ut då 9 här nu och avslutat. Då har ni alltså ett samarbete med närvaroteamet vad jag förstår på kommunen. Ja, vi jobbar väldigt nära, så att hela tiden så följer vi är ju en del av de insatserna, så vi är med i de här planeringen kring eleverna också. Och man kan även ha, om man tycker att det funkar, så kan man också ha en viss tid i stallet där man också har lärande eller träffar sin lärare från sin huvudskola till vanliga skola. Också tillsammans med närvaroteamet. Så det ser lite olika ut. Och sen sker det då en gradvis tillbakaslussning till skolan? Ja, sakta men säkert så försöker man komma närmare och närmare sin ursprungsskola då. Och då, men närvaroteamet hänger med hela tiden, stallet hänger med hela tiden. Så även om man kommer tillbaka till sin skola och kanske har lektioner där, så är ändå stallet alltid kvar ända tills stallet och närvaroteamet, ända tills vi vet att det funkar. Härligt att höra. Johan, det här med problematisk skolfrånvaro, hur vanligt är det? Alltså både i Sverige och utomlands. Det är ju knappast bara på Ekerö det finns tyvärr. Nej, det har vi ju förstått. Vi har ju ingen nationell statistik, så vi kan inte säga om vi är värre än andra kommuner. Men vi har ett nätverk för alla som jobbar med skolnärvarofrågor och ja, även forskare. Och där ser vi att vi har precis startat det här nätverket och växt till 30-40 kommuner och 170 medlemmar. Och de beskriver samma sak, att det här är ett växande problem som beror på många olika saker. Men en sak vi har sett är ju att trots att pandemin är över så har de med riktigt omfattande frånvaro, det håller i sig och ökar till och med, åtminstone i vår kommun. Så både i Sverige men också internationellt, i alla fall västvärlden, har det här problemet. I USA och i Kanada och i Japan och sådär. Så att vi ser det som ett stort ökande problem. Vad säger eleverna med den här frånvaron på era skolor? Vad är skälen till det? Kan, vill, orkar gå till skolan? Jag tror att det gemensamma är att de vill men inte kan. Sen är det lite skillnad med de som har varit borta jättelänge. Från skolan har ju många någon typ av diagnos som gör att de
har svårt för stora sammanhang, kanske skapa relationer till många och speciellt jobbigt då för en skolsituation när man får byta lärare och ja, miljön i skolan är inte gynnsam. Och det är det kanske inte för någon, men den här gruppen är extra utsatt. Sen finns det ju andra skäl att, att skolan är inte tillräckligt bra, för vi behöver bli bättre och jobba främjande och förebyggande, inte bara åtgärderna i det här fallet. Så det finns nästan lika många skäl som det finns elever som inte går till skolan. Men det är några saker som vi vet vi måste jobba på. Och det är lärmiljöerna och relationerna, skapa varaktiga och hållbara relationer. Och apropå relationer, Pia, hur viktiga är hästarna i det här och relationen till hästarna för de här eleverna som inte kan gå till skolan? Alltså vi ser att hästarna är ju, som vi pratade om tidigare, att det är liksom moroten till att man överhuvudtaget kommer till oss. Att man har ett djurintresse, man behöver inte vara specifikt intresserad av hästarna, men man är nyfiken på en miljö där djuren ingår. Så att de har en jättestor betydelse och de blir liksom navet som vi sedan rör oss kring och där vi också skapar våra relationer. Också mellanmänskliga relationer, inte bara med hästarna. Men hästarna är jätteviktiga och de kan man kan alltid vara med dem utan att känna heller trycket av att vara socialt kompetent. För det är också en jätteknepigt idag, just för också den här elevgruppen som kommer till oss, att hantera sociala relationer och få dem att fungera. Och man inte vet om det är mig det är fel på eller om det är någon annan. Det är svårt, men med djuren så är det mycket lättare och då kan vi andra som är då människor runt de här eleverna också ska vara med och liksom visa på att relationer är möjligt. Och ser ni att de knyter band till hästarna? Ja, de flesta hittar ju då sin häst så att säga, eller den som kommer dem speciellt nära. Men ja, de gillar sina hästar helt enkelt. De månar om dem och de liksom frågar hur de mår, hur har det gått, hur känns det att komma på gräs och så. Och stallmiljön är ju en miljö som många uppfattar som trygg. Framförallt har ju ni byggt upp en sån stallmiljö, men det finns också tydliga rutiner och så vidare. Är eleverna med där? Ja, de är med hela tiden. De är med på allt vi gör. Ridningen, som man ofta kopplar det med att vara med häst, det är en liten del av vad vi gör. Utan den större delen är ju faktiskt att hänga runt hästen och göra allt som man gör i stallmiljön. För att det är också någonting som är på riktigt och det är för hästarnas skull. Och då känner man ju också att man är delaktig på ett helt annat sätt eftersom vi gör det som vi gör för hästarna. Och en sista fråga då om hästarna. Behöver det vara någon speciell typ av häst för att kunna gå i en sån här verksamhet? Nej, det tycker jag inte. Alltså man väljer ju kanske individer utifrån att de ska passa det man själv tänker sig att de ska bidra med. Men det handlar inte om ras, det handlar inte om storlek, det handlar mer om individ. En djurindivid helt enkelt. Och Johan, till en början så var ju det här projektet just ett projekt. Skolnärmande via häst och stallaktivitet. Men nu har det permanentats, eller hur? Och blivit en del i er verksamhet i grundskolan. Ja, det stämmer. Ja. Vi har ju utvärderat det här i omgångar i och med att det var ett projekt. Vi fick stöd av SPSM, special... Skolmyndigheten, ja. Vi har fått projektpengar under ett par år för att jobba med det. Och där krävs det ju att man utvärderar och vi har sett effekterna. Och en del var ju redan från början att vi ville jobba långsiktigt. Vi tycker det är ju en lärdom vi har dragit med att man måste ha tålamod och hålla ut och jobba med de här eleverna och inte ge upp. Och det tycker jag är ett skäl att fortsätta. Men ett annat skäl är ju den utvärdering vi gjort med både elever och vårdnadshavare och de effekter vi har sett också på arbetet. Och vad ser ni för resultat där? De här eleverna som har fått vara i stallet och slussas tillbaka till skolan. Vad säger de och vad säger deras vårdnadshavare? Dels så ser vi resultat i att alla som har varit med har på något sätt närmat sig undervisning och skolan. Från att i vissa fall varit hemma från skolan över ett år och inte egentligen vilja ta sig utanför sitt rum i något fall. Så att det har varit väldigt stora väg tillbaka. Men genom att bryta isoleringen och hitta den här miljön som känns trygg och hållbara relationer som inte ger upp på en, trots att det går ju lite upp och ner och fram och tillbaka. Det säger de. Och sen så ser vi ju också vad de själva uppfattar, att de mår bättre. Alla som har varit med här säger att de mår bättre efter de här insatserna.
både efter ett och två år, de som varit hela vägen. När det gäller vårdnadshavare så är det ju en, alltså hela familjen drabbas ju om man har ett barn som inte går till skolan. Och de upplever ju som att det här är, för många säger att det här var vändpunkten för vår familj, det räddar liv till och med, skriver de i sina utvärderingar. Och att det är någon, att det är någon som tar problemen på allvar och samordnar det här. Det är ju mycket samordning kring myndigheter och sådär. Men just Salmiön också är en kravlös, eller rättare sagt, inte, man flyttar fokus från individen och sina egna problem till hästen och någon annan utanför sig själv. Så att det är bara positiva utvärderingar och resultat hittills. Och den här fina verksamheten finns ju då i Ekerö kommun, men hur ser det ut i övriga landet? Finns det liknande verksamheter där man använder just hästar för att hjälpa elever tillbaka till skolan? Ja, det finns ju liknande verksamheter, men de är inte på det här sättet. Utan det som jag tycker är ett vinnande koncept är att vi inte bara samverkar utan vi samarbetar. Och att stallet är med i planeringen för eleverna, men att det är en komponent i hela åtgärdspaketet för de här eleverna. Och att det blir som en helhet. Och stallet kanske inte, det är inte i första hand för att ha undervisning i stallet, utan för att bryta isolering och sen liksom närma sig undervisning på ett annat sätt. Ni berättade ju förut att ni har det här nätverket med olika företrädare för kommuner som samarbetar kring problematisk skolfrånvaro. Vad skulle ni som har den här fina hästverksamheten ge för råd till dem? Alltså dels du Johan och dels du Pia. Vad ska man tänka på om man börjar med det här? Jag tror man ska tänka på att det är inte vilket stall som helst man ska kroka arm med. Utan det behöver finnas kompetens och, med att jobba med elever och tänka på det här långsiktiga sättet. För att en stallmiljö kan ju faktiskt vara ganska otrygg om man inte tänker som man gör på stallkunskapen. Och att man ska tänka på att det här inte bara är projekt, utan man ska tänka långsiktigt, inte minst för de enskilda individerna. Man kan inte dra undan verksamheten och pengarna tar slut eller så. Man måste tänka lite att har vi möjlighet att fortsätta lite sen också. Och Pia? Jag vet ju att det är många kollegor där ute i landet som vill erbjuda sina hästverksamheter i samband med att kunna hjälpa människor som har utmaningar i livet. Men det som jag tycker är otroligt viktigt, det är ju det här samarbetet. För att det gör ju också att det vi gör blir ju upphöjt. Det finns ju koefficientupphöjning i det vi gör på grund av att vi ingår i en samverkan, som Johan säger, kring de här eleverna. Vi är inte en isolerad liten ö i stallet där vi gör vad vi kan, utan vi ingår också i en större sammanhang. Och det tror jag ger också mycket, mycket större potential att också komma någonstans. Och sen det här med att vi jobbar så långsiktigt och att även om det går upp och ner för våra deltagare och elever, så håller vi i och de kommer tillbaka. Man kan få misslyckas, men man är alltid välkommen tillbaka. Du sa något där Johan om pengarna tar slut. Hur är det? Är det dyrt med sån här verksamhet? Allting är relativt, men man får ändå också där tänka långsiktigt. Alternativet om man inte fullföljer sina studier och inte går till exempel tar gymnasieexamen, så kostar det ju samhället väldigt mycket pengar och även kommunen. Så att rent ekonomiskt så är allra helst skulle vi inte vilja ha någon sån här verksamhet alls. Vi vill ju att alla ska vilja gå till skolan och tycka att det är toppen och så. Så vi måste jobba förebyggande och främjande på skolan såklart. Men när det har gått så illa som vi har misslyckats, då måste vi också ta ansvar för att åtgärda det. Och då är ju det är nog en bra kalkyl på lång sikt också, och satsa lite på det. Pia då, Stall Kungsgården. Vi på AG är ju väldigt glada för att vi har haft möjlighet att hjälpa till lite grann att bygga upp den här fina icke-vinstdrivande verksamheten. Och som då är på Ekerö och med hästunderstödda insatser till dels då det här projektet för att närma sig skolan för elever. Men ni gör andra saker också, kan du förklara? Ja, vi har ju andra som kommer förutom eleverna från Ekerö, så har vi andra deltagare. Och vi har även privatpersoner som kommer där barnen har samma utmaningar som Ekerö-eleverna, men där vi inte har samarbete då med de olika kommunerna. Så vi har ju även privat sån verksamhet. Sen jobbar vi också med särskola. Vi jobbar med barnhabiliteringen. Och sen så jobbar vi med också en del deltagare som kommer som kanske har ett rörelsehinder.
eller någon annan utmaning som just vi kan hjälpa till med under en period. Så det, och sen gör vi faktiskt en del utbildningar och vi har ganska mycket både nationella och internationella kontakter. För vi vill ju också vara en del av utvecklingen av hästunderstödda insatser, att kunna vara en del i det som samhället kan erbjuda som en del utmaning. Och vi tänker också att, att vi vill att Stall Kungsgården också ska visa på att det finns miljöer, det finns liksom områden där vi kan förstärka en människas möjligheter att må bra psykiskt och fysiskt. Så vi vill visa på möjligheten till miljöer, så vi vill vara en sån miljö, men det finns ju andra. Men vi drar de som tycker om djur och hästar. Härligt att höra. Jag vet att ni också vill vara en arena för forskning där man kan forska på det som händer hos er. Hur är det med det här skolnärmande projektet där hästar används för elever som inte går till skolan? Forskas det någonting kring det? Inte jättemycket. Det är överhuvudtaget forskningen kring barn som inte kan vara i skolan. Det är inte väldigt stor ännu, men den kommer ju säkert dundra igång här nu, tror jag. Men så det är inte så mycket kring den här hästen, men det finns ju små spridda studier som visar på att psykiskt mående, för då, det är liksom, det är ju vår del av det hela, det är att hitta en plattform för att må lite bättre psykiskt så att man mäktar ta itu med sådana saker som att kunna komma nära lärande och gå i skolan. Så det finns sådana verksamheter, men det är inte så mycket som är forskat på tyvärr, och vi hoppas att man kommer och beforskar oss så mycket man vill. Vi är öppna för forskare, så kom den som vill. Härligt att höra. Tiden börjar lida mot sitt slut, men en sista fråga. De här eleverna, nu är det ett relativt nytt projekt, men de som har fått göra sitt skolnärmande med hästar, vet ni någonting om hur det går lite mer långsiktigt för dem? Ja, vi vet ju, vi har ju haft 12-13 elever och de flesta går fortfarande kvar i grundskolan. Vi har ingen egen gymnasieskola, så vi vill ju följa den här gruppen, se hur det går även i gymnasiet. Och det är ju ett utvecklingsområde som vi har i kommunen, och bli bättre att stötta de här eleverna som vi vet ligger i riskzonen för att inte klara gymnasiet kanske, eftersom man har stor frånvaro och ligger efter och så. Men vi ser ju att det är flera av de här som är tillbaka på sina skolor, till och med 100%, så att på kort sikt har det gått bra för många av dem. Sen är det ju kanske så att de kanske inte kommer som 100%, utan det är en stegvis återgång till skolan. Behöver anpassningar och så. Men de vi har kunnat följa nu har ju gått från en väldigt stora problem har det gått mycket, mycket bättre. Vad härligt att höra. Det har verkligen varit intressant och hoppfullt att höra om det här fina projektet där hästar används för att få elever med problematisk skolfrånvaro att långsamt komma tillbaka till skolan igen. På Ekerö kommun pågår det, och det är numera en verksamhet som är integrerad i skolan. Och det visar ju inte minst vilken viktig roll hästar och andra djur kan spela i samhället. Hur viktiga de är för oss människor. Så stort tack för att ni kom hit och delade med er. Och tack ni som lyssnade.